nos maduramos ya de
färg, för de rika är väl aldrig någon som har tvivlat på. För den missnöjd riktas mot våld och förtryck, styr det åt ett annat håll, så de inte får se hur det verkligen är att kampen förs någon helt annanstans. På råden där slåss man under ordnade former och försvarar sig stolta AIK. Så blir VM och allsvenskan viktigare än kampen mot slaveri. We'll be right back.
Jämte står i pressen krig och död på varje rad. Våld och förtryck, det gör mig ledsen, men kaffe och bullar gör mig glad. Våldtäkt och tortyr, ack, sådant händer varje dag. Tanken på sådant gör mig syrak, men kaffe och bullar gör mig glad. Den som inte önskar ramla i förtvivlans lömska fällor måste alltid träget samla på livets små, små glädjekällor. Pest och översvämning tycker inte jag är bra. Sånt skapar lätt en viss förstämning, men kaffe och bullar gör mig glad. Köpkraft ger ökad lycka. Ge oss pengar, mera pengar. Om vi får 15 öre till kan vi köpa trygghet. Ge oss pengar, mera pengar. Och får vi 15 öre till har vi nått vårt mål. Ge oss pengar, mera pengar. Så då lönar det sig att kämpa för pengar, men inte för sånt som hotar systemet och hela vår världsbild. Man vill ju ha någonting ut av sitt liv. Konsumera, konsumera, mera. Någonting mer än bara tidsfördriv. Konsumera, konsumera, mera. Som eget flygplan eller video. Konsumera, konsumera, mera. Kan vi köpa mer, har vi nått vårt mål. Konsumera, konsumera, mera. Så
kände.